Beslut av Edith Södergran. Jag är en mycket mogen människa, men ingen känner mig. Mina vänner gör sig en falsk bild av mig. Jag är icke-tam. Jag har vägt tamheten i mina örnklor och känner den väl. O örn, vilken sötma i dina vingars flykt. Ska du tiga så som allting? Vill du kanske dikta? Du ska aldrig dikta mer. Varje dikt ska vara sönderrivandet av en dikt, icke-dikt, men kronmärken.